konungen! Good fucking morning my people! Det är fredag och vi är så jävla glada, vet ni varför? För idag är det PB-fredag. Och nu kanske undrar, vad fan är PB-fredag sa, men det är personligt bästa fredag. Vi är på väg till Västerås nu, ska plocka upp en hel jävla skolklass här. Vi ska besöka lite olika ställen och karaktärer i Västerås. Men hela mainfokuset idag är ju gymdelen. Och till er som följer mig på Snap och Insta och så vidare, ni har ju sett kanske att jag har haft en ganska jobbig resa mot 140 kilo bänkpress. Och vad är det som är så speciellt med 140 kilo bänkpress? Jo, det är då att man har då tre stycken blåa plattor på varje sida, vilket ser jävligt ballt ut. Så jag ska starta min diet väldigt snart. Och när man dietar så blir man inte starkare, man kanske till och med blir lite svagare. Jag vill ju verkligen ta 140 kilo bänkpress innan jag börjar dieta. Idag är det fredag, tanken är att börja dieta nu på måndag. Jag måste fan i mig ta 140 kilo bänk idag. Det är så simpelt det är. Så jag välkomnar er till en ny video, tack till alla som kollar, likar, kommenterar, prenumererar. Vi har ju det här målet och det är 500 000 subs. Så vill man prenumerera på kanalen så är det frivilligt. Och jag uppskattar det som fan. Mot 500k, en vacker dag, ja, men då står vi där på tronen. Och då kan jag poppa min Domperion jag fick av Fredrik Rinaldo för exakt ett år sedan faktiskt. Jag fick en Dompa Rosé där det står 500 000 subscribers på. Och han sa till mig, du får bara öppna den här den dagen du når 500 000 subs. Och jag vill ju jättegärna öppna den. Så kan du prenumerera så skulle jag uppskatta det. Nu kör jag här för gult. Nu vart det rött, hoppsan. Ja, jag saknar fan ord, grabbar. Vi behöver ta ett samtal i bilen. Det ska vi göra. Men, jag har lite Nocco till er här. Som förlåt för besväret, Linus och Hassan har väntat i Gullmarsplan sedan klockan 10 i morse va? Ja precis, det är 50 minuter kingen som vi har suttit här som bäcknare och pundare. Okay. Men det har ju massa trevliga herrar som brukar sitta på parkbänkar. Fan är det som händer? Fan, ge mig en kram. Jag var på väg att gå ut med baseballträ. Ja, det var så alltså. Mjölker. Det är lite bake det här. Nej, jag hörde att det spydde igår. Nej, det var fan Lundberg. Nej. Jo, det var fan Lundberg alltså. Ja, det är bra. Han kommer med medaljen på sig. Alla har på sig medaljer. Vänta. Han glider ner. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Grattis. God morgon, god morgon. Gratulerar. Fan, hur känns det att vara en champ kanske runt där? Ja. Det känns jävligt bra. Ja. Med lite statuetter och allt möjligt. Ja, ja. Åh oh, jävlar, guldblommor och grejer. Åh fy fan. Ja, det här måste sätta i vatten. Ja, exakt. Grattis på födelsedagen i förtur. Ja, tack som fan. Fyller nu på söndag. De här fick ni igår. 26, eller vad blir det? Nej, 24. Fan, det är mäktigt. Ja. Men vad vann ni för något? Årets marknadsföringspris. Ja, just det. Just det. Så, vi är tydligen bra på att marknadsföra oss. Ja, just det. Har du tagit in? Hallå, kolla. Nej, men kolla den här. Det här är för jävligt alltså. Jag funderar på att gå loss på dem. Hänga ut dem. Läs hur de har stått Merch Sweden där. Nej. Nej. Och jag kan säga så här, vi märkte inte det här för det var i party igår. Jag kan säga så här, av kontoret 25% stod och spydde utanför bilen. 25% hämtade hemsläp. 25% gick hem och sov. 25% gick hem och jobba. Ni kan gissa ungefär vilka som var vilka. Där har vi dem. Okej. Okay. Vad har det med den här texten att göra? Ingenting. Nej, nej. Nu ska vi till Merch Swedens nya kontor som de kommer skaffa vid årsskiftet tror jag. Men hela byggnaden ska rivas så som jag fattar det som. PPP. Tänk att det var den där bilen Fredde jaga tjuvan i. A6an, nu kom där va. Och typ det här. Så här går det. 03:30 på natten. Det är jävla as. Han jagade. De körde runt i en R6a. Han åker runt och jagar en A6a. Och tror att han ska komma ikapp. Vi har fått vara med och rita hur det ska se ut. Så just nu så är det jävligt stakigt och väggar och allting. Allt ska rivas ut. Och ska de bygga om exakt som vi vill ha det. Vi ska ha ett kök och vi ska bygga ut en altan här ute. Och så ska vi få ut en liten här. Tänker jag man kan ställa en stek här där. Stå med katten mat liksom. Det här är den bästa hyresvärden vi någonsin har haft. Ja, och ni har bara haft en eller vadå? Exakt. Tack för den. Nej, men Stefan är grym faktiskt. Det här kommer ju fan bli grymt alltså. Jävlar vad grymt. Okej, Melke börjar köra tryck här inne också.
Enda nackdelen är ju om det blir inbrott här och när rökkanonerna ska sättas igång och fylla lokalen kommer det ta jävligt lång tid. Ja, jag tror man har mer rökkanoner. Man har typ 10 rökkanoner. Ja, överallt. Ja. Det är en hel skolklass som klampar runt där. Det är, kolla. Men vad säger du om lite mat för ja, lite. Men vi drar till merch först. Vi drar till merch först. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Ja, all right, gott folk. Nu står vi här på merch igen och nu är det dags för lite sneaker-shopping. Det var ju ett tag sedan. Ja, det var ett tag sedan ni var här alltså. Men ni är varmt välkomna, alltid välkomna i Västerås. Du var sugna på lite nya dojer idag, eller? Ja, va? Men så här ligger det till. Som ja. Vi kan se här, det här är ju... Nej, fan! Ja. Samuel. Ja, jag vet. Samuel! Jag vet. Nej, vänta. Ludde, kan du ta fram soptunnan? Nej! Kingen! Det här är... Vi löser nya. Du har varit en god vän genom alla år och hjälpt oss. Du har alltid nya sneakers i Västerås. Du ska aldrig behöva gå runt i såna där fucking skitdojor alltså. Nej, okej. Okay. Men jag bara säger det. Idag ska jag ta PB. Det är 140 kilo bänkpress. Så jag tänker några PB-dojor. Ja, men absolut. Det löser vi. Är du sugen på låga eller höga skor? Låga skor. Mm. Okej. Okay. Jag vet ju om att du kör ju både Adidas och Nike liksom. Ja. Vad tänker du? Vad gillar du mest liksom? Oj. Ja, men det är nog 50-50 ska jag säga. Ja. Du har ju varit inne på campusspåret i det här sätt. Med de gråa, gillar du dem? Vad trevliga. Ja, jag sätter dem. Vi har dem i lite färg tror jag. Vi kollar, vi tar en kik. Men om man bara kollar här spontant. De här är ju höga. Men, jag vet ju om att du gillar färgen. Ja, färgen är nice. Ja. Men nej på de där. Det är nej på de här. Ja. Är de här lurviga? Jag vet inte. Kolla. Nej, oh my god. Det är för fan Ben & Jerry. Ja, synd. Det är inte size. 5,5! Ja, det är små dojer här. Bro. Det där är lurviga skor. Men då var det är 38. Ja. Du gillar inte höga, men om man ska prata dyra skor har vi de här. De här kostar ju typ 20, 30, 40 tusen. Jag vet inte vad de kostar nu. Det är Travis. Ja, de är feta. Jag gillar de här som fan, fast low. Ja. Riktigt snygga. Okej, de här Campus, de är ju alltså, det är sommarens hetaste skor. Ja, jag har hört det. Vi sålde såna här förra veckan för över en miljon för bara de här skorna. Här har vi ett par blåa, Lucid Blue Campus. Tycker du om färgen först och främst? Jävligt coola. Ja, de var riktigt balla faktiskt. Okej, det här är 46. Vi kan ju spara dem här så kan vi testa dem. Jag tror att det här kan vara en höjdare för dig också. Sånt. Campus, gröna. Grejen är något till sommar. Ja, du har ju mycket färger på dina kläder. Du har ju classified kläder som är gröna och allt det där. Alltså, skulle du komma med ett campus-set där hemma där du har liksom grön, blått, grått, svart. Det är liksom, det är kanske nice att ha lite olika liksom. Det tror jag. Till rätt outfit. Exakt. Så är det. Du gillar Uggs va? Nej. jag skojade och ni inte fattar det. Vad tycker du om New Balance egentligen? New Balance, jag tycker de är snygga. Men jag tycker de är lite hårda. Jag har ju på New Balance. Jag tror jag använt dem typ 2 gånger. För att de gör jävligt ont. Det är som att ha på sig en pjäxa typ. Så. Ja, det är som en pjäxa alltså. Då har vi Clarks doja. Här har vi Clarks dojor. Det var de här han hade på sig i Norrmalmstorgsrånet där. Stockholmssyndrom. Exakt. Vad tycker du om de här och sådana? Ja, de där var nog ingenting för mig att hänga i granen. Skojar du? De här är ju mega grish. Det här är ju liksom... Tänk dig ett par vita linnebyxor till de här sådana. Och så ska du ut och parta liksom. Ut på sommaren. Kanske någonting mer för TikTok-krille, men inte för mig. Okej. Nej, då lägger vi undan dem. Lägger dem på hyllan. TikTok-krille. 5 år här, 46,4. De här ska jag... Fy fan, det här är... Kå. Antik. Kolla, det är damm på den här. De här testar jag. De här testar vi också. Okej. Lägger de där också. Så nu har du plockat upp en höga på 5 dojer som du får testa lite. Och känna vad du känner och tycker liksom. Ja. Så vilken vill du börja med? Får jag börja med då? Då? Kör. Vad är det du har tagit fram här då? Det där är ett wildcard. Det där är en sko som jag tror kommer bli populär som fan. Har inte du sådana här till? Nej. Det här är Blue Sashiko heter de. Det är Dunk Blue Sashiko. De här har börjat sälja bra som fan nu. Och som ni ser under så de använder en gång. Det är för att jag köpte egentligen här till mig privat som jag tänkte använda i sommar. Men eftersom du och jag har ungefär samma storlek så kan du ju testa dem. Men det är 47 år. Ja men vad fan, du har breda fötter. Ja men du kingen, det här är alltså... Känn på det här. Det här går ju fan inte. Det här är perfekt size. Då får jag behålla dem här alltså. Ja men det får vi inte göra. Campus 46 år blåa. Fan vad jag hatar typ så här de skorna man behöver trä på det här själv. Ja, så jävla jobbigt. Det är Melker. Så fort jag får skor som behöver snöra så ger dem till Melker så fixar han det åt mig. Vilka jävla långa snören. Exakt. Kingen. Hur sitter 46 år? Han var jävligt nice. Ja, riktigt bra. Ja, men de är snygga skor, de sitter bra. Där är det. Ja, så då har de gråa,
blåa, så kör vi på gröna också. Det är bra. Ja, de är jävligt sköna de skorna. Ja, det är kanske de du ska ta max i. Så det här är ju det här Clarks wildcardet. Många tycker att de här skorna, alltså typ av skorna är fula. Men det här är liksom på väg uppåt, den här skotrenden. Så det är en konstig sula, alltså det är det. Men... Alltså, vad är det för material? Det är deras egna. Kolla på dem. Det står garvar. Vad är det? De är ju fina. Det är som orientaliska arigatos. Alltså nu har jag helt fel outfit på det här. Det... Ska vi ta PB i de här eller? Det här är PB. Det här är PB då, ja. De är ganska tunga, så man står stabilt på jorden. Här kämpar jag. Det känns det som ett såhär suddgummi. Vi var i Danmark för 2 veckor sedan. Varenda jävel hade Birkenstock, Dr. Martens eller Clarks. Alltså alla. Nej, alla hade. Här, vänta. Medan Samuel testar den där, tar på sig, så vill jag att ni säger vad ni tror att han kommer tycka om. De här är wildcard. Ha open mind till rätt outfit nu. Oh. Ja. Är det din stil? Alltså om jag ska segla över Atlanten, kanske. Ja. Linus. Mm-hmm. Det här, vad tycker du? Linnebyxor. De är ju feta alltså. Med linnebyxor. Ja, de här är coola. Jag vill ha sånt här sommar alltså. Tänk dig till, de är fucking feta. Jag har ju de här fast gula. Gula? Ja just det, Lightning. Ja. Ja, använder du dem också? Nej, men jag satte faktiskt på mig idag. Mm. Ner till bilen, sen bara nej. Alltså för mig är det här en UK-doja. Mm. Förstår du vad jag menar? Ja, jag fattar. Nej. Tycker du, jag vet att du gillar de här. Men nice. Men alltså det är så här, till vilken outfit är de här nice? Jag tyckte de gula passade förut, jag såg att du tog på dem. Sen byter du till de där skorna. Alltså, om det alltså var vad är det för de är typ också gula. Så. Jag köpte de här för 350 spänn på Adidas Outlet i Sjöstång för flera år sedan. Vilka? De här vita. Ja. Alltså vad är det på modell? Jag vet inte. Okay. Men det är det sjuka att folk har frågat mig. Bara, ej, fet tåg, vart är den ifrån? Okej. Okay. Jag fixar det sen. Ja. Vi har så här. Campus grön, campus blå. Mm. Gör den 4. Mm. Olofsson. Clarksen. Mm. Vet inte. De avvaktar du tills nästa gång. De här då? Ja. Tack som fan. Tack för besöket. Tack. Fan, ska vi dra och käka lite lunch? Ja, det gör vi. Alla ville följa med till Västerås och leka idag, det är helt sjukt. Okej, utanför Devil Burger. Freddes lillebrorsa Jonte har ju rekommenderat det här. Han har en egen hamburgare här. Som heter Jontes burgare. Jontes special, förlåt. Så jag har beställt 10 stycken redan. Förbeställt. Så nu ska vi in och testa. Fan, vad nice. Chili heaven, jag älskar när det är chili cheese. Ja, du får berätta samma det på hamburgaren. Jag såg lite gröna prickar. Det är bara att ta en uppdrick. Jävlar! Alltså det är en mäktig jävla burgare. Okej, det är rostad lök ser jag. Det är alla typer av lök på. Så det är egentligen så här. Ja, du får berätta om det här. Jag vill ha inspiration från din burgare. Jag älskar den början, det är det bästa. Så jag sa till honom, jag vill ha karamelliserad lök, 2 kött och ost och jalapeno mayo. Så tyckte jag den saknade lite, så jag la till picklad rödlök, för det är gott. Liksom. Det är picklad rödlök, det är silverlök. Exakt. Och sån här rostad lök. Rostad lök. Och gräslök. Det är 4 lökar. Det är riktigt lök. Men vadå, det här är typ, vad är det, 300 gram kött också. Jonte, den här var fan nice. Den var jävligt nice. Den är god. Alltså, de här har blivit ratade ganska bra burger. De här är två i Västerås. Jag tycker inte det, jag tycker de är bäst. Men, finns den på menyn här så här? Ja, det är uppdrivet. Nummer 12. Där har du den. Jonte special. Hur mycket kött är det på den? En kött 120, två kött 240 gram. 240 gram. Det är bra. Schysst kött. Plus 100 gram ost. Det är bra ost på den också. Han älskar ost. Jag älskar det här stället. Alltså. Jag käkar 3 gånger i veckan. Om jag kan. Vi på lite, men det är jävligt nice tycker jag. Men nummer 12, den är en klassiker hos mina vänner och jag. Alltså. 240 gram kött och 100 gram ost. 100 gram, och jag känner det. Jag gillar ost alltså. Han är ostfantast. Sen så måste vi testa den här. Det här är jalapeno mayo, den är på början också. Den är... Du, han var schysst alltså. Den är nice. Fan Jonte, jag trodde du spelade fotboll, inte hur du hamburgare. Om 1 timme och 55 minuter, då ska jag stå och vara en pizzabagare på Ica Maxi Hella och dela ut lite fåfilpizzor, proteinpizzor. Innan det, då ska den här maten smälta ner. Vi ska ta PVO. PVO ska kicka in. Vi ska värma upp på bänken. Vi ska bänka och vi ska ta PB. 40 minuter. Vi ska bara köra bänkar då. Det räcker med 40 minuter då. Sen bam bam bam, jag byter om då till Ica Maxi. Sen vad ni gör sen. Skit jag fullständigt. Det är så? Ja. Du skiter det va? Ja. Okej. Ja, det gör jag faktiskt. Ja. Ska du duscha innan? Vad sa du? Ska du duscha innan? Är det någon som har ägspray eller?
Har de ex Afrika? Har du det? Har du med det? Jag har allt med. Tror att vi har fuckat upp? Jag tror inte det. Det känner vi när vi sätter igång. Fokus. Ja. Jag gillar Jontes special. Jontes special. Jontes special. Jontes special. Kör lite fladder. Lite fladder. Idag. Nu. Jag har bara klarat 120 innan, men jag tänkte ta 130 då. Vi ser lite fladder. Fladder på kaggen. Lite fladder. Tänk att den här kaggen kommer försvinna på måndag. Tack så mycket. Hej då. Håll kvar i typ 3 sekunder för att kunna, och så nu. De här kommer på istället. Ja. Men nice. Ja. Grejen är att Adrian ska också gå för 140 idag. Du har aldrig tagit det, va? Hur känner vi? 135 tror jag för kanske 3 veckor sedan. Ja. Det var ganska lätt. Ja, det var det. Ja, helt klart. Ja, men då kommer det här gå. Nej, säg inte det. Alltså nu... Men så, du tog en 3 på 120 för några dagar sedan. Ja, och det var ju så här... Här typ en 4-5 och ett jävligt mycket mer där i 3D. Jag tar också en 3 på 120. Typ kanske en 4. Jag tror det var A. Jag gick inte ens på en 4. Jag börjar få lite problem med mina axlar. Och det är inte King. Höger, känns bara lite ont. Kan vara lite träningsverk, jag vet inte riktigt. Adam börjar upp lite lats nu. Sen var det snack om att köra lite cardio, men det tror jag vi skippar. Värma upp leder, axlar. Anton, berätta, vad ska du gå för? Alltså vi stämper. Jag bara klarar. Eller? Jag borde prova 130, jag har inte provat. 120 är klarar jag. Ja. Så 130 är provat. Ja. Det inget kalk. Ja, det är manifesterat. Det finns kalk. Alltså, jätte... Nej, skitsamma. Aha. Kom igen nu. Manifesterat en massa. Kom igen, Anton. 120. Let's go. Let's go. Kom igen nu. Tryck ut. Ja. Bra. Bra. Fan, vad det är bra. Det var lite svajig alltså. Hur runt? It's nothing wrong. Men det här är ju småviktigt. Läcka. Fick. Ja, men fy fan. Han har 140 idag. Så är det bra? Ja, det är jävligt lätt. Jag känner mig som en myra nu. Så borde vi gå från 120 till 130, tycker du det? Ja. Du måste få lite mer tryck i buken. Ingen musik, ingenting. Kom igen då, fan. Det är jag som bestämmer över den här stången. Det är jag som bestämmer över den här stången. Klart, va? Det blir ingen. Kom igen nu för fan. Du har glömt andas. Verkligen. Trycka upp skit. Kör vi, kom igen. Pressa! Upp! Nej! Nej! Jag tappar försök. Flera. Nej! Vem sa ifrån? Vem sa ifrån? Han sa till mig, inte idag bror. Fan! Får jag inte upp det här nu, då är det bänkkargan över. Då blir det bara, det blir bara abs då. Det har du. Easy. Kom igen. Kom igen. Du har den. Du har den. Och jag tappar hela ryggen. Du ger framför mig. Jag vet. Ja. Ah. Vet du vad? Jag nöjer mig där. Jag fick lite gains ändå på det där. Du fick lite gains på det där. Jag gav inte upp direkt, det gjorde jag inte. Så men, it's all on you. Ni två är ute alltså? Ja, ni är ute i spelet. Det är bara jag kvar. Alltså, det är inte en chans. Kan vi inte ens gå på 130? Det är inte lönt liksom. Se jag mina ögon. Se honom. Ja. Oh. Jag ska kolla dit. 20 kilo spinnat. Åh, för fan. Ja, med de här jävlarna. Okej, lyfter den här själv så. Du gör det. Ska Anton slå på din rygg eller? Nej. Den här dagen har jag väntat för länge. Tänk på allt som gör det fel. Ja, kom igen nu Sara. Nu är det din. Let's go. Tryck! Upp! Bra jävlar!
go. Let's go. Ja, oh, det är yes. Kom om då. Aj, aj, aj. Fan, det gick ändå bra. Det gick bra. Det var bra. Jävlar. Det var bra. Bra jobbat. Tack så fan. Där är vi. Där är vi. Oh. Jävlar vad nice. Jävlar vad nice. Den var flög. Den gjorde det va? Vi måste kolla på det. Ja, det där måste vi se om. Jag pressade, jag bara yes, jag bara ja, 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 det går ju. Det var verkligen den. Ja, men då blir det death då. Det blir death på måndag. Yes, det är fredag. Det är King Kong. Och just det, jag tog 140 också. Jag fyller 24 nu på söndag, det är fredag då, så om två dagar. Så jag tog det som 23-åring och inte som 24-åring. Nu finns det ju 15-16-åringar som är starkare än mig, men det bryr jag mig inte om. Men fuck vad nice. Så här lägger till. Idag är en väldigt stor dag också för ICA Maxi Hella har börjat sälja våra fulfilled proteinpizzor och proteingratar. Vilket är sjukt kul. Och vi ska dema där i butiken och dela ut lite provsmaker på pizzorna och gratarna till folk. Så det här har vi hypat upp ganska länge faktiskt. Jag ska vara där om 8 minuter. ICA Maxi Hella, shoutout dit Västerås. Så nu är det bara full jävla rulle dit. Jag fick en bild precis, det står folk och väntar. Vi pausar videon lite här, för nu behöver jag berätta lite om vad Fofil är, vad proteinpizza är. För jag kan tänka mig att många av er sitter som ett frågetecken och undrar vad jag pratar om här. Resan började väldigt tidigt 2022 när jag tillsammans med Robin och Victor som driver företaget Fofil ville skapa någonting som alla gillar, men i ett nyttigare alternativ. Vi ville skapa en pizza, men inte vilken pizza som helst, utan en proteinpizza. Färdigmat har blivit ett väldigt enkelt och populärt alternativ, och vi insåg även att det inte finns mycket snabbmat som är hälsosamma. Och det här gav oss tanken till att just skapa Sveriges första proteinpizza och göra den till en hälsosam produkt. Och i våra ögon och öron så är det här en revolutionerande produkt. Så nu var det bara dags att sätta igång med hjärnan och tänka hur vi ska skapa det här. Vår första testbatch skedde i mars 2022. Vi åkte upp till fabriken för att utveckla vår egna pizzadeg. Det här var en utmaning som vi inte trodde skulle vara så svår, i och med att degen blev otroligt, otroligt hård, torr, smakade lite som en tegelsten om man ska överdriva. Allt annat var vi faktiskt nöjda med. Hur smakerna satt, tomatsåsen, toppings och så vidare. Här kommer lite klipp. Jag tyckte den här var bra. Ja, den var bra. Men jag tror nästan lite mer barbecue-såsa. Långkryddan tycker jag också typ. Mer barbecue, håller med dig. Ja, originalen då. Jag smakade den där. Jag tyckte det var bra. Ja. Den var bättre än den första bilden. Mycket bättre. Ja. Mm. Men det var mycket bättre. Men fan, jag vill få till degen alltså. Ja, tycker inte brödet är överdrivet dåligt. Alltså jag tycker faktiskt inte det. Och proteinbrödet. Ja, det med det. Alltså så dåligt är det inte. Nej. Alltså man bara kan förbättra det lite grann. Mm. Jag tänker ändå, det är så pass viktig del av det. Ja, jo, jo. Jag lägger nog lite krut på att utveckla det så bra som möjligt. I stunden så tänkte man att det kanske inte är så stort problem att degen är lite hård och så vidare. Men sanningen är att det är 50% av pizzan. Och det är här proteinet ska sitta mestadels av det i just pizzan. Så vi behöver utveckla en deg, en botten som är proteinrik men fortfarande fluffig och god att äta. Så hur löser vi det? Vi går fram till att degen inte var tillräckligt nice. Vi är inte nöjda med sådana här. Du kan berätta, hur är den här? Väldigt hård, som en liten tegelsten. Ja, exakt. Ja, men det är det. Vi vill ha protein i degen, men den ska inte liksom vara äcklig och dålig för det. Utan vi vill ha den liksom fortfarande fluffig och god. Nej, men exakt. Och den blev inte det idag, men det var nog ett värt besök att vara här. Kul, lång dag. Och käka lite pizza. Trots utmaningarna med degen så var det fortfarande en väldigt lyckad dag med mycket framgång, då vi lyckades ta fram tre goda smaker som vi ska ha till vår lansering. Och det är då original med skinka och ost, vi har en spicy kebab med kebab och pepperoni, och vi har en barbecue chicken med kyckling och paprika. Att lyckas utveckla en pizzabotten som är både rik på protein, fri från tillsatt socker, samtidigt som den ska vara fluffig och smakrik, det är inte enkelt. Och det var här någonstans resan började med att det här kommer nog bli lite svårare än vad vi förväntade oss. Men efter några månader kom vi i kontakt med ett bageri nere i Skåne som sa att de kan hjälpa oss att få till ett proteinrikt bröd som fortfarande är fluffigt och smakar gott. I samband med att vi har varit hos bageriet i Skåne fått fram en botten som vi var nöjda med, som fortfarande smakar gott. Den har protein i sig och det är luftigt, så vill jag säga att där någonstans skapade vi vårt genombrott. Nu när vi hade en deg som vi var otroligt nöjda med, så åkte vi ner med degen och receptet till vår producent för att skapa de tre
pizzorna. Vi är nöjda och vi lanserar helt enkelt. Så här är vi i fabriken och gör egentligen det sista slutgiltiga testet för att se om det här är någonting vi är nöjda med och vill lansera. Och svaret, ja, det blev ganska självklart. Ja, vi har alltså lyckats skapa en luftig, proteinrik pizzabotten utan något tillsatt socker. Det här var ju vårt mål. Efter det här så var det dags att jobba helhjärtat och försöka utveckla en tilltalande design på de här pizzorna. Skapa en användarvänlig hemsida. Försöka få in våra pizzor i butiker samtidigt som vi ska lösa logistik och annat. Efter många, många timmar nedlagt på design och utveckling och allt möjligt så har vi lyckats få fram en produkt som vi är otroligt nöjda och stolta över. Med tre olika smaker. Vi har ham and cheese, vilket är vår original. Vi har en spicy kebab och vi har en barbecue chicken. Barbecue chicken innehåller 25 gram protein per pizza. Spice kebab innehåller 25 gram protein och våran original ham and cheese innehåller 26 gram protein. Dagen vi lanserade våra proteinpizzor så var det en rejäl hype. Det var många, många, många som skrev att de ville testa det. Många tyckte det var en revolutionerande produkt som de inte tidigare hade sett. Här var ju bara problemet att vi inte fanns i många butiker och vi ville komma ut i flera butiker så folk kan testa våra produkter. Det ska inte bara gå att köpa våran produkt genom våran hemsida. Så nu var det bara att lägga i en växel och försöka komma ut i så många butiker som möjligt. Så till er som sitter och kollar på det här och lyssnar och undrar vilka butiker vi finns i just nu så ska jag rabbla upp en massa butiker. Så spänn fast er, nu flyger vi. Body and Fitness, Nora, Factory Fitness Norrköping, Hemköp Gullmarsplan, Hemköp Mall of Scandinavia, Hemköp Matpressen, Hemköp Nacka Forum, ICA Baronen, ICA Kvantum, Farsa Centrum, ICA Maxi Barkarbystaden, ICA Maxi Botkyrka, ICA Maxi Bromma, ICA Maxi Eskilstuna, ICA Maxi Flemingsberg, ICA Maxi Hälla, ICA Maxi Helsingborg, ICA Maxi Jönköping, ICA Maxi Kumla, ICA Maxi Linköping, ICA Maxi Oskarshamn, ICA Maxi Solna, ICA Maxi Stormarknad Södertälje, ICA Maxi Universitetet Örebro, ICA Maxi Visby, ICA Nära Berghem, ICA Nära Dubo, Supermarket Älvsby, Supermarket Aneby, ICA Supermarket Arvidsjaur, ICA Supermarket Köping, ICA Supermarket Medborgarplatsen, ICA Supermarket Skelleftehamn, ICA Supermarket Södercentrum, ICA Supermarket Strömsbo, Lågans Livs, Tempo Gamlegården, Tullinge, Mautai, Fodora Market, 24/7 Mellelösa, 24/7 Råby, 24/7 Ulricehamn, 24/7 Västra Bodarna, 24/7 Kvänum, Never Closed Barkarby och självklart på vår hemsida fulfill.se. Där vi levererar till Stockholm, Göteborg, Malmö, Alingsås, Borås, Bjuv, Båstad, Enköping, Helsingborg, Huddinge, Karlskrona, Mariestad, Nyköping, Skövde, Sollentuna och så vidare. Och vill du läsa mer exakt alla städer vi finns i så kan du läsa mer på fulfill.se. Om det var någon butik som du tyckte att jag inte nämnde som kanske är din lokala butik så är det bara att tipsa dem att ta in våra produkter. Då har vi alla certifikat och det är bara för din butik att köpa in pizzan eller gratin. Har du en butik eller känner någon som har en butik så är det bara att köpa in våra produkter. Vi finns på stockfiller.se för beställning eller mejla oss på info@fulfill.se. Nu är vi här, klockan är prick 16.00. Står i 2 timmar, var pizzabagare. Det är proteinpizza, bra för gamesen, precis bänkat. Det är bra. Kom precis från gymmet, tog 140 pb bänk precis. Så nu är vi här. Nu blir det pizza. En bar. Så jag rackar, den ligger jag här nere. Boys, det är bara att ta om ni vill ha. Det är... Ja, men precis. Något trevligt? Ja. Nice. Ja, testa lite pizza. Vet du hur det är på en kvart sen? 140 bänk. Fy fan vad bra alltså. Fan vad skönt det känns. Jag bara drog hit och bara glad. Glad som fan. Det är jättemycket folk här. Mycket, mycket mer än jag förväntade mig. Det här är svinkul. Så det är roligt. Det är fredag. 140 bänk. PB. Det är protein. Det är gratis. Det är pizza. Det mår bra. Jag tar faktiskt en nacka här. Jäkla trevligt, jag tar en till faktiskt. Då har vi proteinet efter att vi har tränat. Perfekt här. Du filmar med mig, ja. Får ni gå upp där på Youtube? Tack. Är det pizzabagen? Det är pizzabagen. Går det bra här eller? Du ska få lite protein. Ja, exakt. Hör det. Detsamma, detsamma. Det är bra. Får jag ställa frågan, hur gick det på PB? Tror du? Jag tror du klarar det. Självklart gjorde jag det. Efter Jonteburgen. Jag tog det. Det var Jonteburgen. Innan jag skulle köra jag bara. Jonte, nu jävla kör vi. 5 lakar. Boom. Köp den här, det här var jättegod. Var det bättre än din burgare eller? Nej. Det var inte, men det var bra. Wow. Bra som tusan. Nu får ni proteiner, boys. Ja, jag behövde jag. Vad bra. Det görs eller? Ja. Lite games, lite games. Vill ni ha lite games? Jag vill ha games. Johan, jag vet hur du mår då. Du behöver mat. Jag behöver det. Bra. Det där var bra, Samuel. Det var bra. Ja. Tack som fan till alla som kom förbi. ICA Maxi Hälla.
Nu finns proteinpizzorna och proteingratorna här att handla. Ha det bra! Vi behöver ju en sån här tumme. Ja, vi behöver en tumme. Jag har en sån här tumme då. Där är vi. Ha det bra. Ha det bra. Så bor ni i Västerås eller runt omkring Västerås. Proteinpizzorna finns och handla här. Och proteingratorna. Tack så fan till alla som kom förbi idag. Smaka, käka, tog en bild. Eller bara hälsa det. Nu är vi tillbaka till Stockholm. Tjena tjena, välkommen hit. Det är Furing idag igen. Nu är ni här och kör lite bastu. Bastu med Balboa. Jag är lite baker då, så att säga. Så jag har ju lärt mig att det är bra att svettas ut alkoholen. Så nu är vi här. Ska basta lite. Fan, det var länge sedan jag bastade. Sen ska vi fira somlig kväll. Vet, har vi sagt det? Jag tror inte det. Ja, det blir kalas. Det kan jag säga. Här kör vi. Bastu med fucking Balboa. Det här blir nice. Det är den klassiska bastun här, har vi gjort väldigt mycket. Den här har vi fått upp i, vad är rekordet? Är det 110-115 grader kanske någonstans, va? Ja, VM-siffror. VM-siffror. Det ska vi slå idag. Ja, det ska vi slå idag, yes. Tänker vi. Så då ska vi bada bastu. Det blir trevligt. Sen ska vi bada i plurret också. Jag undrar verkligen varför den här polisbåten, den åker liksom så här, och så bara, den åker in här tydligt för att det är någonting som den ska till här. Och sen åker den bara förbi här, glå som fan. Och sen åker den iväg. Jag har ingen aning. Ja, men hur som helst, jag ser som en clown också. Fan vad de här skorna är sköna, jag måste bara säga det. Campus, riktigt nice. Åh jävla Adrian, du är, nu kör vi alltså. Jag går in. Du går in. Ja. Jag vill hålla lite tal till nationen. Det här är min sista dag som 23-åring. Jag känner mig fortfarande väldigt ung. Men jag har ändå en liten noja någonstans av att jag blir äldre. För det känns som att det var, jag var 18 bast för typ ett år sedan. Du vet det där med att varje år går bara fortare. Det är ju sant. Det är ju väldigt sant. Det är det. Men tänk inte så, för då mår du dåligt. Tänk så här, Sal. Vi män, vi håller oss som vin. Just det. Så vi blir ju bara bättre med åldern, så att säga. Aha, okay. Så tänker jag i alla fall. Men då får vi bara hoppas att vi blir bättre helt enkelt. Så med det sagt, säger vi skepp och hoj. Upp till 100 grades, tresiffrigt ska det vara. Vi börjar där, väntar typ 10 sekunder. Nu kör vi lite mer. Där ja. Alltså nu är det ju mitt, alltså, jag vill ju lida lite också. Ja, vi är här för att lida. Ja. Lida pyn. Det blir lite fuktigt va? Man kanske inte ser mig, men when I was a little kid, people used to call me this and that. But now on, people just langer the right bicep, sometimes the left one. So now we're gonna put on some water and then we're gonna jump out there in the ocean, swim in the ocean. Ett. Go on again! Vad sa du? Det kan inte vara sant. Men nu är det ju skönt. Snyggt. Snyggt. Tack. Och alla badkrukor som bastar nu under vintern, vissa till och med under så här vår och sommar och höst och sådär, och inte hoppar i pluret när det är jävligt varmt i bastun. Vad är de för någonting? Då är de för alla med pusis. De är inte pusis, de är pusis. Ja. Jag är på att simma till hörna. Ja, just det. Det gjorde jag typ en Let's gång. Let's go! Oh my god. Oh. Du gick se på båten! Åh, jag kan handla! Det är nog första gången jag visar upp. Utan tisch på tag. Vad säger vågen? 96 kilo. Snart kan jag dra igång min depp. Det är lördag idag. Jag kommer dra igång deppen nu på måndag. Så vad blir det? Den 18 mars. Det kommer bli en liten serie här på YouTube där man får följa. Jag ska gå från 96 kilo till typ 84-85. Och slimma ner mig helt enkelt. Så det ska bli en jävla resa tänker jag. Jag vill ju komma i min livs bästa form. Nu tror jag vi kliver in i bastun igen och värmer oss. Men öppna för fan! Kan inte låsa ut med kingen? Så där, då har jag smygt ifrån förfesten lite och hämtat Samuels present. Så vi ska överraska Samuel nu med han. Det är jävligt taggad på det. Men vi ska också ta med oss lite vätskedags, vad han säger. Det är ju
inte den lilla tavlan heller. Det är inte där nog fan den högsta som är målat i alla fall. Så ja, jag är lite nervös. Tycker det är kul att alla ska folk hellre ge en av två. Helt säker på det? Nej. Jag gillar att få också. Tjena Samuel! Hallå där! Jag var nere en liten snabbis och hämtade dig present. Vad fan? Jäppar. Fan vad stor den är! Den blev större än vad vi hade tänkt oss. Det sa det är den högsta tavlan jag målat i alla fall. Ja, tittar ni fram och... Ja! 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 Okej! Okej! Jag har fan glömt själv den studen. Vad länge ser jag gjort här då? Ah, jävlar! Där har vi den. Jävlar! Fan vad den poppar! Eller gör inte det? Ljuset! Tack så fan! Tack så fan! Det är bra, det är bra, det är bra! Ja, nu fick jag en tidigare. Ja, den är jävligt snygg! Jag gillar att den de droppar ner där. Där nere var jävla snyggt alltså. Ja, men tack! Yeah. Tack! Från mig och Hassan, Jaha, och den här är från, vart är den här ifrån då? Från byggnaden, Ken. Är det från byggnaden? Från byggnaden. Ja. Bageriet. Bageriet. Ja, bageriet, okej. Okay. Ja. Okej okay då. Oj, oj, oj! En tårta innehåller inte särskilt mycket vitaminer, så det är viktigt att äta många. Välkommen tillbaka. Yeah. Oj, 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 Kinget. Den här var jävla fin. Tack som fan. Yeah. Ja, ja. Ja, tårta och tavlor. Vilka jävla presenter. Tack som fan. Och lite vin. Och vin! Ja, jag kommer just det, just det. Här har vi den. Jaha. Ja. Tackar, tackar. Uppskattas. Lite med hälsa. Ja. Special edition. Ni kostar 19 000 den här jävla. Jag ser det. Ja. Det är för fan. Det är respekt för konung. Ja. Tack som fan. Tack som fan. Ja, men det är otroligt. Skönt på er. Det är så en jävla fin frippa, Kasper. Ja, den är nice, den är nice. Ja, riktigt nice, riktigt nice. Själv kör jag på Karlsson på taket frippan. Ja, men den är nice. Men jag ska klippa mig till sommaren, då kommer vi se en King Kong frisyr med mig. Ah! Ah! Välkomna! Du har beställt någonting till mig, eller hur? Det har jag. Jag har beställt grogg till dig, mig, Theo och Linus. Men jag vet inte vad det är. Nej, det är en surprise. Det är en porn sommartini. Ja, vad är det då? Sex on the beach. Det här kan en... Det är inte en amaretto sour, det är inte en whisky sour, utan det är en... Sazerac. Elegant elderflower sour, så det är ljusrom, fläderlikör, citronjuice, sockerlag och äggvita. Så typ en whisky sour? Det är typ en whisky sour. Fast det är inte en whisky sour. Nej, nej, men... Det är inte typ. Det är en rom. Det är för fan rom, och inte whisky. Nu är det drinkduell här. Kingen, det här var varför du fick ett enda rätt förra gången. Blås inte vissa bipackningar, okej? Är det vatten? Är det bara vatten? Ja, den var god. Den är väldigt trevlig. Ja, men den är godkänd. Här har vi den traditionella födelsedagsshoten. Kingen, vi skulle ta en lugnt ikväll, sa vi. Ärlighetsshoten. Kolla på dem. Ärlighetsshoten. Okej. Okay. Ska jag vara ärlig? Inga mina. Hur mår vi? Oh, fy fan. Men det är gott. Men så här lägger till. Det här är sista alkoholhaltiga dagen, kvällen, tiden. Förtäringen, bra. Innan typ, alltså någon gång i juni. Ja, Borg. Typ första juni på Kusseri, dagsfesten. Men typ det och typ Valborg. Ja, det är sant. Lite grann där. Jag kommer nog inte kunna vara. Vi får se vad som händer. Men, för nu på måndag så hoppar jag på en diet. Du är med va? Jag med. Ja, du är med. Och där är tanken att... Linus! Yes! Ja, nej, men exakt. Och vi ska dieta i... No booze! Dan har en rolig bild där bakom kameran. Vi ska köra i 10 veckor. Så det är väldigt lång tid. Kanske jag ska bli smal. Det har du sagt i 4 år nu. Ja, 5 år. Fem år. Nu är det dags att slimma ner kägen. Okay. Vad har vi här? Ravioli? Ja, den första är ravioli som du har på din handling. Men det var någon king grej i den. Sen hade vi någon salsiccia pasta här med toppad burrata och någon skönkorv. Ska jag ha lite eller? Ja, jättegärna. Ja, det ska vara sån där lite. Mm. Det här ser schysst ut. Oh my god. Ja, nu är vi live på Twitch här. Nu ska Samuel testa rätten här. Och det är lite blandat, vi tänker på det. Jag vill testa den här räkan först. Nej, det är roligt. Jag vet inte vad du pratar om. Ja, fan. Det var bra. Osa, sitcha. Det finns ingen... Det är slut på räkning. Allt är slut.
Ja, men det är ja, wow. Vänta! Jag brände mig på tungan. Ni förstår inte vart det var. Jag svär på allt. Ja. Vi kör då. Det är den gröna. Vi är på Stureplan och vart fan är ni? And welcome. Vänta lite nu här, jag ska kolla klockan. 04:42. V2 är hemma. V2 mår inget bra. V2 vill sova. V2 orkade inte sticka på några V2-korvar. Det här är slutet på den här kvällen. Och någonstans där tänker jag väl att jag trycker på paus. Nej, det var fel knapp. Fan. Jag ser ingenting. Fan, det är paus. Sluta räcka där.